tag. Moin, moin. Moin, moin. Hej, hej. Välkommen till Tyskland. Ja. På riktigt. Första stoppet. Ja, Ja. det blev Rendsburg. Ja. En favorit i repris. Ja, Det är väl 4:e gången vi är här. jag tror det. Men det är bra ställe att börja på. Ja, och sluta på. Ja. Ska man hårdra det så är vi väl egentligen i Österrönfält som det heter på den här sidan om Kielkanalen. Ja. Rendsburg ligger på andra sidan. Så är det. Och vi är på väg dit nu. Den här gången så har vi parkerat på ställplatsen vid Kanalmeisterei heter den. Nej, Ja. någonting sånt där. Den hette Am Kanal Café förr, men den har bytt namn. Vi får kolla upp det ordentligt när vi kommer tillbaka. Ja då, vi ska visa den. Förra gången stod vi på ställplatsen som ni kan se här bakom. Vid Kreishafen. Precis. Förra hösten. Och det finns i en film. Ja. Den andra filmen där vi typ visade oss själv i bild Ja. på resebrev. Våran karriärs begynnelse. Ja, det är inte så många av er som har sett den. Så att ni får gärna gå in och titta. Vi kan gå in och jämföra om vi har blivit något bättre sedan dess. Ja, Ja. då var vi även inne och visade centrum och så. Vi är på väg dit nu också. Eventuellt en julmarknad kanske. Ja, den såg inte så jättestor ut, men en julmarknad är det i alla fall. Och sen ska vi åka färja. Alldeles strax. Ja, lite annorlunda färja. Jag vet inte om ni ser den, men den hänger där under. det är en svävefärja. Schwebefäre. Ja, så vi får gå dit nu så vi hinner med. Det ska vi göra. Den är på andra sidan nu, så då hinner vi kanske åka tillbaka på nästa tur. Berättar vi mer om sen. Det här är ju Rendsburger Hochbrücke. Det är en järnvägsbro som är teknikminnesmärkt. Och den här svävefärjan, eller Schwebefäre som går där under, den har varit ur drift i flera år på grund av en krock med en båt här på kanalen. Men förra hösten när vi bodde på andra sidan där, då kom den tillbaka på en båt. Då var det världens ståhej här längs kanalen. Brandbilar som stod och sprutade vatten och tutade med sina bilar och sådär. Och sen vi var här förra gången då, så har den kommit till drift igen. Så nu ska det bli lite kul att prova. Ja, här är färjan. Det är även plats med några bilar här. Här på andra sidan så finns det en restaurang där de hälsar alla båtarna som passerar. Berättar vad de har för last, vart de hör hemma och allt sånt där. Och så spelar de nationalsången från den. För det landet som är kommit. Ja. De har en trevlig uteservering som kan vara värt att besöka på somrarna. Det var roligt, det var första gången. Nu har vi fått åkt svävefärja också. Svävarfärja. Ja. Det har vi aldrig gjort förr. Nej. Den går fram och tillbaka hela tiden. Den behöver väl förmodligen ta hänsyn till lite trafik på kanalen. Och som ni hör så kan det vara lite bullrigt att bo på den här ställplatsen som är här vid bron. Men den är trevlig i alla fall. Ja, som ni ser här så har man målat en blå linje här. Och om man går in på turistförmedlingen så skaffar man sig en liten broschyr. Och då får man sevärdheter som ligger efter den här blå linjen. Det finns nummer då som man stannar efter och tittar på. Så kan man se sevärdheter här i Rendsburg. Ja, en självguidad tur i princip. En självguidad tur. Jag såg nummer 21 här borta så att Ja. det finns mycket att titta på. Och det är Judiska museet. Nummer 21, ja.
Nu närmar vi oss. Det är 2-3 kilometer eller drygt 3 kilometer att gå från ställplatsen och in till centrum, den vägen som vi gick nu. Strax under 3 om man tar tunneln istället. Men det är jättebra skyltat hela vägen. Vi är på väg till Schiffbrücken, plats där julmarknaden ska vara. Den här heter Terminator. Eller Terminator. Terminator, kan du säga här i landet. Det är alltså Glühwein och Jägermeister. Det är gott då? Det var rackarns gott. Jag tog en Schneeball, det är en vit Glühwein. Jag fastnar lite för det, jag tycker de är jättegoda. Vit och rosé, och till och med bubbel-Glühwein har jag fallit lite för. Ja, då har vi varit på julmarknaden i Rendsburg. En liten julmarknad. Ganska liten och mysig julmarknad. Vi fick lite mat och Glühwein och köpt med oss lite gott fikat när vi kommer hem. Japp. Till hockeyn som Per ska titta på. Det är dags igen. Ja. Och på vägen tillbaka så valde vi en annan väg som är lite speciell. Ja. Det går nämligen en ganska spektakulär gångtunnel under kanalen. Den ska vi ta nu. Ja. Och rulltrappan är dit var i sin tid den högsta i världen, tror jag till och med. Jag vet inte om den är det nu längre, men den är i alla fall väldigt lång. Ja. Och folk åker med cyklarna i rulltrappan, det tycker jag är häftigt. Ja, det är helt legalt. Ja, vi gör det. Vi har testat det vi med. Det kan ni se i förra filmen från Rendsburg. Ja, det börjar bli lite mörkt och grått och sådär, så att... och vi har inte gått runt så jättemycket den här gången heller. Men det finns... gamla blogginlägg och filmer från förra året om ni vill se mera från Rendsburg. Ja, nu kommer vi bort till tunneln. Nerfarten till tunneln här borta. Det finns ju både rulltrappa och hiss då. Så man kan ju välja om man inte känner sig bekväm att ta cykeln i rulltrappan till exempel. Den här vägen är lite kortare med tanke på vart vi bor någonstans. Men vi ville gärna åka den här svävefärjan en gång. 4:e gången vi är här i trakterna, och tyckte vi att det var dags när den äntligen var öppen igen. Ja.
Vi har nog aldrig varit ensamma här förr, tror jag. Woho! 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 Det börjar bli lite mörkt och tråkigt här, men här... Lite mörkt och dimmigt. Här går vägen ner till ställplatsen. Man kan redan se här att det finns lediga platser, för det är en grön lampa där nere vid bommen. Kanske inte syns på filmen här i dimman, men det är en bra grej med både den här platsen och den andra platsen som vi gick förbi tidigare idag. De har bommar som visar om det är plats eller inte, så man behöver inte eller får inte köra in om det är fullt. Man tar en biljett när man kör in. Den använder man för att komma in och ut av servicehuset, och sen stoppar man in den i maskinen när man ska åka härifrån. Och betalar. Det går även att sticka iväg någon timme. Då står det att det finns en plats reserverad åt dig, men du kanske inte får den samma platsen tillbaka. Och skulle det vara fullt så finns det gott om ställplatser inom en halvtimmes resa som står skyltat här, om man inte vill kolla i apparna eller så då. Och de som driver den här ställplatsen heter Spann An, och det är de som har både den här, den borta över bron, och den som heter Schachtholm. Vi har även en husbilsförsäljning och butik här i Österrönfält. Ja, här tar man sin biljett då. Kör in. Ställplatsen är i 3 etage. Vi står längst ner nu. Här finns det gråvattentömning. Den här stolpen, där stolpen tar man vatten, och i den stolpen tömmer man toan. Ja, här bakom finns det sopsortering. Och här kan man betala. Det ser ut som det ska funka med Mastercard och Visa. Eller kontanter. Hej. 18 euro för en natt. 1 euro för vatten. 60 cent per kilowatt. Allt annat ingår förutom dusch. Duschen kostar 1 euro, och det som jag tycker är lite dumt då är att man måste stoppa i pengarna innan man går in i duschrummet. Det är lite dumt om man behöver lägga på mer eller så. Då har man inga kläder på sig. Nej. Sen finns det torktumlare och tvättmaskin här som vi har nyttjat den här gången också. Det kostar 1 euro per halvtimme, så det beror lite på vilket program eller hur torrt du vill ha det. Fina brostenslagda ytor med lite gräs utanför. Väl uppmärkt. Som sagt, lite dimmigt nu. Jag kanske går ut och filmar lite mer imorgon. Nu är det lördag kväll, nu börjar det bli fullt. Vi kom i torsdags, då var hela andra raden tom. Det var väldigt glest här uppe. Men vi lyckades knipa en plats längst ner. Och vi har till och med fått svenska grannar som har kommit hit tack vare oss idag. Det var kul. Rakt framme borta ligger restaurangen Kanalcafé. Den har varit väldigt välbesökt, har vi sett när vi har varit ute och gått. Och vi åt där för 4 år sedan när vi var här. De hade god mat. Men om man vill gå dit så kanske man ska se till att boka då. Och här står vi.
Och här ute kommer stora båtar förbi nästan hela tiden. God morgon! Sista dagen här vid Kielkanalen. Vi har stått här i 3 nätter nu. Det har varit skönt att landa lite. Vi har haft lite dåligt väder så vi har kunnat sitta inne och jobba. Och sen har vi använt tvättstugan här så därför blev det 3 nätter. Men nu fortsätter vi söderut. Vi har verkligen haft en fin plats här. Första parkett. Som sagt, det har varit lite regnigt och grått, till och med lite dimmigt ibland. Borta bakom träden sen i bron som vi gick till igår och den andra ställplatsen. Ja, det var Rendsburg det. Ja, en riktig favorit i repris. Ja, det är det. 4:e gången vi är på här. 2:a gången på den här ställplatsen. Det är många flera ställen längs med Kielkanalen som vi skulle kunna tänka oss att besöka. Men nu var det så här den här gången. Det passar bra. Ja, vi gjorde det. Sen blir man lite hemmastad också när man har varit flera gånger. Vi vet hur det fungerar och hur det är. Så att, och det behövde vi nu. Ja, vi behövde det efter allt som har varit. Ja, tyvärr så var det lite dåligt väder då, men vi kom oss ut och vi fick använda tvättstugan och vi fick jobbat och landat lite efter några lite jäktiga dagar. Så att Komma ikapp lite. det var precis vad vi behövde. Ja. Och sen julmarknad på det då. Ja då, det var lite bonus på det. Ja. Så att, ja, men det var bra. Ja, nu är vi äntligen riktigt på väg söderut. Nu är vi på gång kan man säga. Ja, så härligt. Det känns att vi behöver komma lite varmare. Ja. Ja. Vi får väl se hur fort det går. Det beror lite på hur mycket jobb som finns och det beror lite på temperaturerna kan man väl säga. Ja, vi har väl en liten mission kvar innan vi kan bara braka på söderut. Vi ska träffa några vänner nere lite längre söderut i Tyskland. Ja, i trakterna av Duisburg. Ja. Om en vecka ungefär. Ja, men sen är det raka spåret. Ja, Det finns ingen rakt spår här. Men... Nej, vi får se hur det är med jobb och hur temperaturen är. Ja. Och vad vi hittar på platser helt enkelt. Precis, tänker jag. Så är det. Och filmerna här på Youtube-kanalen, de kommer ju ofta med kanske 1 till 2 veckors fördröjning. Det tar ju lite tid att få ihop dem och sådär. Men vill ni följa oss lite mera i realtid så finns vi ju även på Instagram. Vi har en Facebook-sida. Och i videobeskrivningen så finns det en länk till alla ställen där det går att följa oss. Ja. Men det blir lite fusk tycker jag. Vänta på filmen. Ja, då får ni en liten sneak peek på var vi är någonstans. Det kommer lite inlägg här och där med lite bilder och lite fakta om vad vi har pysslat med. Men såklart innehållet i filmerna och kanske blogginläggen då blir ju mera matiga om man säger så. Så blir det. Ja. Så kolla videobeskrivningen för den länken. Och liksom se till att ni följer oss på alla ställen som ni tycker ni ska följa oss. Och vet ni, ta den där gratistjänsten, skaffa ett Google-konto och tryck på prenumerera. Så blir det här jättebra. Ja. Och vi blir glada. Ja. Ja. Och så är det. Vi kör på. Ja. Och gillar ni att vi nu äntligen är på väg och gillar vårt lilla besök här i Rendsburg så får ni gärna trycka på tummen upp. Ja. Berätta gärna en kommentar om ni har varit vid Kielkanalen eller här i Rendsburg. Ja, så syns vi igen lite längre söderut i Tyskland. Det gör vi. Vi kör på. Auf Wiedersehen. Hej då. Tschüss. Do up diddling ding